三吧。I don't like it at all. 인데 닭게 프라다 여기 파스 파스. 날 lukta färgburk. 와 matt matt matt. 와 hohoho. Det stod ju inte där för fan, jävla idiot. Den orange alltså. Ni är inte jävla idioter, jag är jävla idiot. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är dagen vi alla har väntat på. Jag har beställt från Selfridges som är ett varuhus i Storbritannien. För att, oh, I'm so excited. Inget mindre än Prada har släppt smink. De har släppt flera stycken ögonskuggspaletter, jag har köpt en. Flera stycken läppstift, jag har köpt två. Och en foundation, och foundationen har redan gått dunderviralt på TikTok alltså. Den är tydligen helt vansinnigt fin. Och de här prylarna är inte billiga ska jag säga. Men precis som andra lyxmärken som Gucci, Chanel, Dior, så är de liksom inte, de är inte, they're not for me babe. Alltså de är inte gjorda för vardagsplånboken så att säga, utan det här är lyxprodukter utan dess like, som jag tänkte att vi tillsammans skulle testa idag. Jag hade tänkt att jag skulle köpt alla ögonskuggspaletterna, men några var slutsålda. Då bestämde jag mig för att jag köper en, tycker jag om den så kan jag köpa fler och göra någonting mer. Men idag ska vi alltså testa ögonskuggan, läppstift, foundation, och vi ska testa det tillsammans idag. Och sedan gör vi ett litet wear test. Det blir inget 8 timmars wear test. Jag har varit sjuk som ni kanske vet. Men en sådär 5 timmars kanske wear test. Kanske lite mer om jag. Det beror lite på hur fort det tar att spela in den här videon. Och jag hoppas att ni är redo för dagens video där vi testar smink från Prada. Okej, så låt oss bara riva in det här då. Som sagt, vi har ju det som de har släppt liksom från start, är då två läppstift, ögonskugga och foundation. Och ni ska se de här förpackningarna. Alltså de är så fina, jag har sett dem på nätet överallt. Kartongerna är så snygga och så lyxiga. De är också den här typ ljusgröna på insidan kartongen liksom. Men kolla här hörni. Åh, jag tror att den här färgen kommer bli riktigt bra. Oh my god. Jag trodde först typ att det här var refillen som jag har köpt, för att allting finns i refill. Men kolla vad snyggt det är. Alltså det är så jävla snyggt. Allt är silvrigt, guldigt. Väldigt lyxigt utan att bli, vad ska man säga, utan att bli typ så här. Tacky, förstår ni? En del märken av de här lyxmärkena har inte lyckats med sin branding överhuvudtaget. Ett företag av de här lyxmärkena som har gjort det är till exempel Gucci tycker jag. Deras hela lineup är ju sjukt sexy och snygg och så. Och bra för övrigt, jag har en video på Gucci sedan tidigare. Där är i alla fall foundationen, och jag valde den här i färgen LN10. Och jag tror att det kan funka. Det fanns flera stycken ljusare. Ögonskuggspaletten är jag, alltså ni ska se nu. Oj, oj, nu vet ju jag, jag ska försöka inte röra. Alltså det är så snygg. Jag hatar ju dock tyvärr såna här kromade förpackningar av den enkla anledningen. Kolla nu, nu är den ren och fin. En gång, så bara, det var inte så farligt faktiskt. Men om jag gör lite så här, tänk att den ligger i sminkväskan liksom, så ser den ganska fort rätt snuskig ut. Med det sagt alltså, wow. Och den här går då att poppa upp, ni ska få se ögonskuggan nu, men den går alltså att poppa upp på baksidan, men alltså den är så snygg. Det är guld och silver överallt och wow. Jag valde en relativt basic, det fanns en med lite blått och lite så, men jag tänkte att ni skulle föredra den här mer. Dock så gör Prada någonting som jag bara, varför? Vad ska jag med de här till? Jag vet att lyxmärken typ såhär Dior och så, alltså jag vet att det är en ganska gammal klientell som handlar. Men vem nu för tiden använder en sån här sponge-applikator alltså? I och för sig så är det också en liten pensel, men vad ska jag göra med den här? Jag har ingen aning. Med det sagt, kolla färgerna på den här. De är så fina. Det är tre stycken matta eller satinskuggor och ett skimmer. Oh, men läppstiften, det är nu hörni. De har släppt två stycken olika formula. Det är därför jag har köpt två stycken olika. Det är Prada Monochrome heter liksom själva läppstiften, men det finns då i soft matte och hyper matte. Och jag skulle säga, efter att ha tittat på swatches på internet, så skulle jag säga att soft matte är mer av en traditionell läppstiftsformula, men lite åt det mattare hållet, typ en satin skulle jag kalla det. Så ska ni få se här. Oh my god, kolla vad snygga. För det första så ser man i alla fall skillnad på dem, ser ni? Att den som är soft matte då, nu ska vi se så att jag säger rätt. Ja precis, soft matte har silver på hela. Och
guld på den som är Hypermatte. Åh gud, de är så fina. Men kolla vilka färger jag valde. Jag bara kände det att jag behövde statement. Åh, kolla bulleten. Jag kände bara att jag behövde varför är jag så här idag? Jag ville ha två statement färger och valde med flit inte två stycken mer neutrala, utan det här är vad jag gillar just nu. Köpte en som heter Flamingo någonting och en klassisk röd. Och jävlar vad snygga, okej. Okay. I'm excited. Och sen tänkte jag faktiskt också att de passar bra till soft closen. Det är så sexigt. Man har i alla fall verkligen, jag tänkte att det passar till ögonskuggan skulle jag säga. Jag fortsätter tanken i mitt huvud. Men, alltså wow, I'm very excited about it. Låt oss hoppa in helt enkelt och testa. Och jag tänker att vi börjar med ögonskuggan. Okej, så jag la lite ögonskuggsbas över hela locken. Det här är min favorit, ni vet redan, det är Gloss Gods That Eyeshadow Base. Eller förlåt, That Base heter den, men det är en ögonskuggsbas. Jag har den i färg nummer 03 och jag har bara jobbat ut den med en svamp. Så att det är ett väldigt tunt lager över hela mina lock. Men alltså, kolla vad den är fin, jag dör. För det första så kommer jag slänga ut de här små, ja, vad det nu ska kallas. Och I am very excited. Det enda som jag känner är att den här och den här färgen är väldigt kall. Och så är den väldigt varm och sen skimret är något neutralt emellan. Så jag vet inte riktigt vad vi ska göra med det. Men vi ska hitta på något. Jag skulle kanske haft någonting. Åh, de här naglarna är snygga till allt alltså. Jag skulle kanske haft något varmare på mig på kroppen. Nu är ju den här väldigt blå kall. Men it is what it is. Inte kall som att jag fryser. Utan kall som i färgen. Ja, låt oss. Jag tar en Sigma E25. Det här, den är inte blå. Den är bara superstinad sedan typ 10 år tillbaka. Det här är en av mina absoluta favoritpenslar. Jag börjar med den här mörka, tror jag. Det är som, är det någonting som sådana här lyxmärken brukar vara dåliga på? Jag ska bara, titta på min telefon i 2 sekunder. Jobbar ut så att ögonskuggsbasen inte har några creases. Är det någonting som de här, vad heter det? Den är fan lila, alltså. Konstig mix av färger. Är det någonting som de här lyxmärkena är dåliga på, så tycker jag att det är ögonskugga. Och varför tycker jag det då då? Jo, därför att det är ju inte min typ av ögonskugga. Förstår ni vad jag menar? Att de vill ha något så här mjukt och följsamt som rich people use liksom. Alltså jag vet inte hur många superrika och fancy pants människor som ni känner eller har träffat någon gång som har gröna ögonskugga. Förstår ni vad jag menar? Alltså nu pratar jag grön som, eller blå, eller glitter, eller vad ni nu vill. Utan de vill ju i regel ha lite såhär old money school aesthetic. Allt det där, ni fattar. Och nu är jag skitdömande och skitgeneraliserande. Men det är vad företagen är. För att de ska tjäna så mycket pengar som möjligt. Och då går inte så mycket för hem. Med det sagt så måste jag säga att Prada verkligen ändå har bjussat på lite färg i de här kodsen. Quads är alltså när det är 4 stycken färger. Med det sagt, den här färgen är inte brun. Den ser lite brun ut här tycker jag. Den är väldigt, väldigt lila. Och jag vet inte riktigt hur det kommer gå ihop med det orange om jag ska vara ärlig. Men we'll make it work I think. Jag börjar med att lägga den i ytterkanten. Den är väldigt pigmenterad och lättjobbad måste jag säga. Alltså alla såna här lite dyrare, lyxigare företag har såklart blivit bättre på det här med Sigma E40. Eller det här är faktiskt E38 faktiskt. Som också är en favorit, och blända lite. De har faktiskt blivit duktigare på det senaste åren. För att ögonskugga har blivit så stort liksom. Förut hade man liksom ett skimmer på locket och så var det bra typ. Nu gillar folk att jobba med ögonskugga lite mer. Med det sagt så är det typ det som är deras svaghet. Ofta väldigt duktiga på bas. Den här ögonskuggan är super super fin. Lite svårbländad, jag vet inte om ni ser det. Men den är lite svårbländad. Men den känns inte, vad är min lilla jetspegel? Den känns inte och ser inte fläckig ut i alla fall. Jag älskar inte formen på den här, förstår du? Jag får inte ner min fluffiga pensel ordentligt i själva pennen. Eller vad man ska säga, i den här. Med det sagt så ser den ju rätt cool ut. Jag hatar att de blir såna här små penslar. Använder folk det? På riktigt, gör du det? Skulle du bara, åh, låt mig köpa en ögonskuggspalett med 4 stycken färger för typ, jag vet inte, 700-800 spänn typ. Och sen bara, Låt mig använda en liten sponge applicator. I think not. Men de är inte jättelätta att blända. Med det sagt så är de inte hemska heller. Vi ska se vad som händer när jag lägger i nästa. Jag hjälper till lite med den här. Undrar om det här är mer av en satinskugga som ett skimmer. Nej, det är också en, de är satinskuggor, de är inte helt matta men de har inget skimmer i sig. Jag tror att jag tar lite ut av den här. Jag ska använda den orange också, men ska bara se hur den här känns. Och blända den här.
i ytterkant. Och fy. Det här är inte en smickrande färgskala på mig. I need that warmth, alltså. Jag ser ut som att någon har slagit mig bara. Okej, okay, I'm done. Men jag känner mig slagen. Tänkte säga, gud vad hemskt, det får man inte skämta om. Men det ser verkligen ut som att jag har en blå tira. I don't like it. Jag ska se om jag kan rädda det med den här orangea. Som för övrigt inte är så pigmenterad. Oh. Nu ser jag ut som att jag har en blåtira som har, ni vet, lagrats några dagar istället. Jag förstår inte riktigt varför man har lagt så här otroligt kalla skuggor tillsammans med så här varma. Den är också lite svår att plocka upp, och tro mig, Sigma är alla egentligen, alltså blendingbrusharna är från Sigma. De plockar upp varenda skugga bra på hela den här jordkloten, så den här skuggan är helt enkelt inte, men gud. Hmm. Ja. Ska jag kunna rädda det här då? Tycker ni? Jag tror inte att den här ögonskuggan är gjord för att blanda allihopa. Utan den här ögonskuggan är nog mer gjord för att vara så här. Åh, måndag, jag vill ha kall ögonskugga. Åh, onsdag, jag vill ha varm ögonskugga. Inte. Lägg på alla fyra skuggorna på ögonlocket. Med det sagt så tycker jag en... Det är ett krav för mig, om du släpper en palett med fyra stycken färger, att alla fyra färger ska gå ihop. 2 och 2, 3 och 3, 4 och 4. Alltså förstår ni, det är liksom inga konstigheter. Det här är, den är Den är rätt fläckig ändå, alltså. Är jag skeptisk nu eller? Ja, det är jag ju såklart. Skeptisk. Det här ser fruktansvärt ut. Alltså jag kunde ju tänka att lila och orange inte var så fint ihop, men det gjorde jag ju inte. Jag ska se om det, jag tror att det är den där gråa eller vad man nu ska kalla greyish i mitten. Som liksom typ förstör viben lite för mig. Så jag kommer att mörka upp ytterkanten med samma pensel och den första. Och liksom se om jag kan få lite mer djup i den här looken. Jag vet inte om det kommer göra att det blir bättre eller sämre, men jag gör bara precis samma sak. Som jag precis gjorde, bara lite mer liksom, jag hatar hur de är upplagda den här. Något säger mig att jag inte kommer köpa de andra tre. Ja. It is what it is, hörni. Ja, den är rätt fläckig ändå. Den går, de är inte så fina att lägga liksom på varandra. Jag tror inte att de är gjorda för den här typen av ögonlux. Om jag ska vara ärlig. Och, I don't like it at all, alltså. Jag ska ta en liten platt pensel, jag vill ha en lite mindre. Jag tar, det här är en av mina favoriter, ni vet, den är från Flair. Och så ska vi se vad det här är för typ av skimmer den här då. Som också är, den är inte riktigt en champagne alltså, nej. Den är grå. Fan, jag önskar att jag inte hade tagit med den här fuck orangea. Jag förstår inte varför den orangea är här. Alls, den här är jättefin. Varför den orangea är i paletten. Förstår ej. Alltså alls. Den här typen av kontrast är inte snygg, den är inte smickrande. De skär sig bara. Det här är en typisk färgteori där man inte riktigt har förstått färgteori, förstår ni? Men jag tar ju lite ut av det där skimret då och hjälper till att blända den här ordentligt liksom. Skimret, för att det är ju inte ett cut crease eller sådär. Men som sagt, den här koden alltså. Skimret är superfint verkligen. Skulle jag använda den igen? Alltså antagligen inte om jag ska vara ärlig. Jag förstår inte färgkombinationen. Det här är ju helt värdelöst. När det kommer till färglära, hur den är komponerad. Jag hatar hur de ligger i pennen. Jag förstår att man har försökt göra någonting snyggt, men de lyckas liksom inte. Jag tar en helt ren pensel nu som är bara stor och fluffig. Och sen går jag längst upp hela vägen. För att det ska bli helt bländat. Men alltså den är bra fläckig, ska jag säga. Jag vet inte liksom hur jag kan rädda den här. Jag tar lite grann, och nu är det jättelite bara. För att hjälpa till att blända de här emellan lite så att inte all mörkhet försvinner i ytterkant. Bara blända lite här, men alltså den är, de är inte gjord för att lira sig ingenting. Måtte foundationen vara finare. Med det sagt, nu har jag duttat och lagt på lager efter lager. Det är nästan ingenting som har ramlat ner, jättelite som bara alla ögonskuggor under ögonen, men väldigt lite. Superkonstig färg. Jag var ändå taggad och tänkte att det här kan bli jättefint. Det är inte det tillsammans. Jag vet inte ens vad den här mittenfärgen är för någonting.
Det här är typ en kontor liksom. Vad ska jag med den här till? Jag vill också säga, jag vet inte om ni ser. Ser ni att de direkt, jag har inte varit med några fingrar i orangea. Nej, ingen olja alls. Och den här kommer att sila sig fort alltså. För det är, de är väldigt krämiga. Och det gör det väldigt enkelt att jobba med. Vi ska se om ni kan se ännu bättre så man får fokus. Ser ni där att den liksom har bunchat upp. Och då har jag en ren pensel en gång. Tänk hur den här kommer se ut efter några användningar. Lord have mercy, ni tack Prada. Jag, pass. Men det är ju foundation som jag har stora förhoppningar på. Jag sätter bara på lite mascara, lite sånt. Och sen så ska vi på foundationen. Okej, nu känner jag mig ändå mentalt redo att testa foundationen. Och som sagt, vad handlar den här helt enkelt foundationen om? Eller vad man ska säga, vad säger de? Det står att det är en soft matte finish, så vi förväntar oss inte någon jättelyster. Men den ska funka för alla hudtyper, inklusive torr hud. Den har en seamless och flexible coverage, med andra ord. Jag gissar att den är väldigt uppbyggnadsbar. Och den har massa så här IRL microfilter technology som ska blurra porer och fina linjer. Och det är en väldigt, alltså det är en väldigt svår kategori att slå sig in på, ska jag säga. Att ha en produkt som både blurrar och vad ska man säga, lägger sig fint i fina linjer, men ändå vara matt utan att vara för matt, på grund av att den inte ska vara uttorkad och så. Det är en väldigt fin liksom, ja, it's a fine line helt enkelt. Och den har lite SPF och så i sig, så kanske inte den bästa foundationen i världen om det ska fotas väldigt mycket. Dock så är det bara SPF 17, så inga supermängder. Jag har den i färgen LN10 och jag tyckte, och nu är det lite tag, eftersom jag har varit sjuk så är det ett litet tag så jag beställde det här. Jag tyckte spontant att färgvalet var ganska bra på hemsidan. Men förpackningen är så jävla snygg och lyxig. Åh, på insidan är det också det här, ni vet, gröna. Som kartongen var i. Ni vet den här. Snyggt alltså. Ja, låt oss testa. Vi ska se. Jätteskön flaska att hålla i också. Nu har den kommit igång. Jag vet inte hur mycket vi behöver, men oj, den är tjockare än vad jag trodde att den skulle vara. Jag ska känna hur den känns. Den luktar färgburk. Alltså ni vet, hej, jag är på Bauhaus och köper färg. Så luktar den. Men det är bra, för det betyder nog att det inte är någon tillsatt parfym. Och då borde den här typen av doft försvinna fort. Den här färgen var nästan typ lite ljus på mig. Den såg typ nästan på gränsen lite mörk ut. Men det är lugnt, vi går in i hösten här nu då. Innan den torkar då, så går jag in med matt alltså. Jävlar vad matt. Okej. Shit. Det här var verkligen for the matte ladies alltså. Och boys och icke-binära och ni alla andra som identifierar er som någonting annat. Det var bara ett saying, I'm sorry. Okej, jag ska ta lite till. Jag lägger lite där. Ska vi se. Den känns dock inget stram direkt, så här vi ska se hur den ser ut nära. Färgen är nog definitivt lite ljus. Jag skulle nog ha valt en lite mörkare färg. Men jag får väl komplicera det. Jag får väl komplettera med lite bronzer. Jag vill inte ha en för mörk heller, eftersom vi går in på vintern här nu. Vintern, det är augusti nu, Marietta. Snälla, Lord have mercy. Eftersom vi går in på hösten. Med det sagt, det, på mig är det ingen soft matte vi pratar. Det är inte lite, alltså den har sett så lystgivande ut på så många på TikTok. Dock så har inte jag koll på dessa människor, vad de har för hudtyp. Men jag förväntade mig nog ändå lite mer. Det är lite mer lyster kanske. Det här är definitionen utav matt på mig. Alltså vi snackar, jag är matt som en matta på en, jag vet inte ens jag ska förklara. Jag är så matt. Jag är så matt. Med det sagt, matta foundations brukar inte ens blanda ut på mig. Och den här blandar jättefint. Med det sagt, kolla typ i mina fina linjer. Jag vet inte hur mycket ni ser. Lägger sig inte så fint i mina torra linjer alltså.
för att vara en matt foundation. Gud, hur många gånger kan man säga matt i en video? Men för att vara en matt foundation, jag kan inte ha matta foundations. Jag krackelerar. Det ska bli spännande att se om jag krackelerar även, alltså, efter ett tag med den här. Det enda jag har under under sminket nu är en dagkräm. En helt vanlig dagkräm. Jag har inget solskydd, ingenting. Alltså jag är sjuk. Ska gå och lägga mig igen i soffan liksom. Jag sitter i ett rum utan fönster. Jag har inget solkräm, ingenting sånt. Jag tog bara lite hudkräm på mig förut. Och det jag kan säga är, för att vara en matt foundation så är den absolut inte så matt som jag trodde. Eller vad ska man säga. Alltså det har sett bra mycket värre ut för en matt foundation. Med det sagt så är den inte speciellt fin i fina linjer. Och den är inte heller, den torkar liksom inte riktigt ner. Det är typ lite, den är typ lite krämigare. Så för att vara matt så torkar den ändå inte riktigt ner. Och det är väl kanske någonting bra i och för sig. Vi får väl se. Jag vill jättegärna veta vad ni tycker om den här lite mer matta looken. Jag vet att det är väldigt, väldigt många som gillar den lite mer matta looken. Och som inte vill ha så mycket lyster. Så det kanske kan vara någonting för er. Men vi får väl se. Jag ska göra resten av min bas nu. Jag länkar alla produkter som jag har använt här redan för, det är inte många. Men om ni undrar då vad det är resten liksom och vad jag har lagt på så att ni kan avgöra själva, du vet, med wear-testet sen. Så har jag länkat dem här nedanför. Okej, nu känns det ändå som att sminket börjar come together lite. Det var supersimpelt, det, de tre sakerna som jag använder. Det är blushsticket ifrån Beauty Act, flytande rouge ifrån Gloss Gods, älskar, och Lumines liquid highlighter, tre favoriter. Okej, nu ska vi då ha läppstift innan det här wear-testet ska få börja. Och jag har ju då som sagt två stycken formula. Vi har det supermatta och det är inte så matta. Och här kommer jag bara gå, jag ska testa båda givetvis, vi ska få jämföra. Men jag har ju två stycken färger. Och ärligt talat så tror jag typ att båda funkar för idag. Så vilken ska jag börja med? Jag kommer ju avsluta med den som jag ska på mig. Tror jag ska köra på den röda faktiskt. Åh, gud, vilken snygg bullet alltså. Shit. Jag testar den här första. Så får vi se. Alltså, jag kan alltid ångra mig en extra gång om jag vill det, men låt mig se. Älskar att det är rakt på kanterna. Rätt hårda trots att det är varmt här inne. Oho, vilken orange. Också lite fläckig, eller? Kanske bara inte har kommit igång än. Inte heller, alltså vilken färg! Är det här en matta, eller? Soft matt, det här är supermatt. Inget satinfinish här inte. Så jag undrar ju hur hypermatta jag kommer att dö idag. Fördelen är väl i och för sig att det sitter hela dagen. Eller, hela dagen. Oj, vilken dödlig färg. Wow, vilken snygg färg. Samma sak här. Ingen direkt doft. Jag är dock förkyld, som ni kanske vet. Jag har tjatat om det lite. Så jag kanske inte upptäcker doft lika bra som vanligt. Oj, vilken snygg färg. Jag vill typ ha den här på mig. Men jag ska ta bort det bara och sätta den röda. Väldigt, väldigt matt, och det här är den som heter soft matt. Vi ska se hur hypermatta ser ut. Okej, jag är lite rädd typ. Alltså jag älskar verkligen hur snygga bulleten är. Varför är den hypermatta mer krämigt än den softmatta? Åh, vilken röd. Den här färgen heter alltså... Står det inte namn på de här? Jag hatar när det inte står namn på bulleten. Det här är Rubino, heter den här. Den andra vi använde är... Det stod ju inte där för fan, jävla idiot. Flamingo. Den orange alltså. Ni är inte jävla idioter, jag är jävla idiot. Okej, applikationen blev definitivt inte lika bra på nummer röd, herregud. Nummer två, den röda, men det får vara som det, jag ska inte lämna ut sätt ändå. För det första, den här färgen är så hella sexy. Det här är typ den perfekta, varma röda typ. Så färgen får 10 av 10. Alltså, båda färgerna får 10 av 10. Och jag måste säga, jag förstår inte varför den här heter hypermatt. Den här röda R27 står det på, det kanske är numret. Ja, det är det nog.
den här känns krämigare än den orangea. Med det sagt, är mina tänder gula eller? Eller det är de såklart. Men jag undrar om de ser gulare ut i det här läppstiftet. But I feel good. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är full transfer liksom. Så att jag ska gå äta nu när den här videon är färdig. Lunch alltså. Så det är, den kommer inte sitta kvar så mycket efter det. Men ni får se såklart. Så här ser i alla fall allting ut. Det ser bra ut. Även ögonen ser bra ut. Vill ni se lite närmare kanske? Ja, så här är alltså check-in nummer 1 kan vi väl säga då. Det har gått ungefär, det har gått snart en timme sedan jag applicerade foundationen. Men det spelar inte så stor roll. Jag klipper in tiderna givetvis här när ni får se, eller ni kommer få se hur många timmar det har gått från nu. Jag räknar från och med nu. Där har jag tiden. Och ja, jag kommer ha den här på mig i alla fall en 5 i alla fall timmar. Så ni får en liten bild. Men det ser bra ut. Det ser superfint ut. Jag vill jättegärna veta era tankar här nedanför. Okej, jag står i det. Kolla, där står hunden. Jag står i det ljuset som har bäst liksom naturligt ljus i hela vårt hem. Nämligen våra matsal. Och så här ser alltså basen ut då i naturligt ljus. För det är er som är intresserade. Det här är ungefär en timme efter applikation. Eller så. Så det här är alltså första checkinen så att ni får se när det fortfarande är relativt schysst liksom i naturligt ljus. Nu ska jag sätta mig och äta köttbullar till lunch. Får vi se om läppstiftet håller någonting. Jag vill bara lägga in att jag sitter och äter nu. Jag har nästan ätit klart. Säg vad du sa om sminket nyss. Ser det bra ut? Det ser jättebra ut. Och läppstiftet har typ inte, som sagt, jag funnit. Det var ju som du sa. Här inne i. Men, och då äter jag ändå potatis och gräddsås och köttbullar. Och det, jag har druckit ett helt glas här och det är ingenting på glaskanten. Ja, glaskanten, alltså ingenting alls. Så det får man ju ändå säga är ett bra betyg. Köttbullarna var också jättegod, älskling, bra jobbat. Så är det med det. Hej allesammans, vi är på timma 3 efter applikation. Och alltså jag har ätit och så. Och som jag pratade om när ni fick checkupen uppe i köket, när jag och Fredrik satt och åt. Alltså det här är allt som har hänt. Jag har inte återapplicerat ingenting. Den har liksom smetat ut lite. Förståeligt, kan fixa till hur lätt som helst. Jag tror att jag gör det faktiskt. Jag har lite spricka där för att jag varit så jävla torr med. Så den glider ut lite där. Och jag måste säga att den sitter oförskämt bra. Trots att jag har ätit och så. Så där får den verkligen en tumme upp. Den känns inte heller torr och inget så. Och när vi tittar på min bas, jag måste säga att den ser, oj vad lik den är. Ja, den är så lik. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Den är så lik den har varit hela tiden, om ni förstår. Den är superfin. Jag har inga klagomål än, 3 timmar in. Jag hade förväntat mig och hoppat, ja, att det skulle vara lite mer, ni vet, och att det skulle vara lite mer olje nu, eller vad man ska säga. Så att det hade liksom mjuknat upp lite. Men highlighten gör ju så att jag inte ser helt död och platt ut liksom. Så I like it a lot. Hej kompisar, jag förstår att 5 timmar är ett ganska kort wear test. Men nu, som sagt, jag har ju slash är sjuk, så jag orkar inte mer. Jag måste ta av mig det här sminket och lägga mig i sängen. Because I am tired. Vi är på timme 5 sedan applikation. Alltså jag har haft den här på mig lite mer än 5 timmar. Vet inte exakt. Och jag är så vansinnigt imponerad av det här läppstiftet. Jag skulle säga definitivt om ni gillar snygga hållbara matta läppstift, så kan det här verkligen vara värt prislappen. Ögonskuggan sitter fint. Den har lagt sig lite grann i fina linjer, men inte någonting överdrivet. Med det sagt så hörde ni ju vad jag tyckte om de här ögonskuggorna innan. Och jag vet inte, det finns inget hopp för dem tycker jag. Skit i ögonskuggan oavsett hur fina de är. Jag är lite sugen på att köpa en till och se om jag kan få liksom lite bättre tur när jag tycker att färgerna är lite bättre komponerade liksom. Foundationen tycker jag faktiskt är riktigt fin.
Hade jag vetat att den skulle vara så här matt som den är, den har alltså inte, alltså jag vet inte om ni ser det i pannan där jag inte har någon highlighter och ingenting. Jag är inte det minsta oljig, jag blir ju inte det, men jag, det brukar liksom värma upp en dag. Jag är inte det minsta det, jag är fortfarande lika matt som när jag började. All den här lysten är ju liksom en highlighter. Och nej men alltså den har suttit fint, jag tycker absolut om den, men det är också en väldigt, väldigt dyr foundation. Vill du dock ha en som sitter fint om du har lite oljigare hud eller så, eller i alla fall lite mindre torr än vad jag har, så skulle du kanske verkligen tycka om den här. Jag tror definitivt att jag kommer att eller jag kommer att behålla den, och jag kommer definitivt att använda den fler gånger, för att det finns tillfällen där jag också vill vara supermatt liksom. Så ja, jag tycker möjligtvis att jag är lite, lite glansig på näsan. Det kan också vara, jag hade lite liksom krämbronser här, så det kan vara den som liksom luckrar upp foundationen lite. Svårt att avgöra. Men generellt så tycker jag att både foundationen och foundationen får en godkänt, läppstiftet får ett mycket väl godkänt, och ögonskuggan får ett underkänt. Hur snygg den än är, så har jag, jag har mycket svårt att rekommendera den här till någon. Jag förstår liksom inte riktigt vem det här ska vara till. Hade det varit 4 stycken av de här skimriga skuggorna, då hade jag kanske gillat det, för att jag gillar att bara ha ett, ni vet, skimmer över locket. Men generellt lite av ett besviket ändå, måste jag ändå säga. Med det sagt så vill jag nog testa mer om Prada släpper mer i framtiden. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Nu ska jag direkt gå och däcka i sängen på grund av trött AF. Men jag hoppas att ni har gillat den här videon oavsett. Tack så mycket för att du är här. Om du inte prenumererar ännu, tryck snälla på prenumerationsknappen. Det betyder jättemycket för mig. Jag gör asmycket rolig content året runt. Och jag hoppas verkligen att ni vill stanna här på kanalen. Så syns vi igen snart. Okej? Vi ses så. Bra.